Så där, jag ska markera med ett digitalt verktyg området som kan beskrivas med hjälp av den här olikheten. Och den här uppgiften löser jag med GeoGebra, så jag trycker på inmatningsfältet och så skriver jag y och så sen skriver jag ett mindre än och sen så trycker jag på likhetstecknet för att få mindre eller lika med och så skriver jag 2 minus x här och enter. Sen kan jag behöva flytta området så här lite grann så att jag kan förstå hur det ser ut. Så det här färgade området är ju då det här området som beskrivs av olikheten.